Och då går vi vidare i programmet. Från Strängbetong har vi nästa nominerade, Jesper Jonasson. Tjena. Välkommen och lycka till. Tackar. Ja, hej, Jesper Jonasson. 34 år har jag hunnit blivit sedan i våras. När jag blev presenterad som 29 år. Gått fort. Bor i Arboga. Har fru Therese och två barn, Svala och Stellan. Fritiden ägnar jag mycket tid med mina barn som tränar i deras aktiviteter. Fotboll, innebandy, ishockey. Egen träning är framförallt mountainbike som jag tycker är roligt och håller på med. Kommer tidigare från en bakgrund med brottning som jag ägnar många år åt. Lite yrkesbakgrund. Började jobba på Strängbetong 2007 som resemontör på montageavdelningen. Under åren där så började jag som betongarbetare, jobba som montör, lastkopplare, utbildad skyddsombud och kört några år som första man. Åt Henrik Nilö här i juryn. Körde på montage fram till hösten 2013. Valde att gå över till en av våra fabriker i Kungsör på tillverkning av pelare, balk och håldäck. Men tänkte att det var inte riktigt min grej, så att jag gick tillbaka till montage igen under våren 2014. Fortsatte arbeta som yrkesarbetare ute på byggena. Sen 2016, hösten där, så har jag jobbat som montageledare eller platschef som vi kallar det på Strängbetong. Ska se om jag missat någonting där. Jag tror jag fick med allt. Jag tänkte presentera lite av de projekten jag har varit involverad i. Första projektet som jag började som PC eller kom in under projektets gång, det är Stockholm Lighthouse ute i Kvarnholmen. Henrik som startade upp projektet och jag gick med honom där som första man. Och på hösten där så tog jag över som platschef när Henke bytte roll. Projektet startade årsskiftet 2015-2016. Var ungefär 14 månaders montage och klarade där i början på 2017. Som jag minns det var det 3 plan garage och sen 10 huskroppar så att säga, separata som vi byggde upp. Och sen är det vissa som går ihop med varandra där. Hade 2 tornkranar och 2 arbetslag som gick. Lite speciellt med det här projektet. Eller ja, mycket, det var en hel del speciellt. Men en av grejerna är nedre bilden så ser man att det är som en bro. Stålfackverk som förankrar bakre raden med hus och främre. Så det var lite speciellt att lyfta de där 3 bitarna på plats. Ytterligare ett projekt som jag var involverad i. H-huset, universitetssjukhus i Örebro. Började semestern 2017 och pågick till hösten 2018, så ungefär 13 månaders montage. Utbyggnad av akutmottagning, ambulansintag och nya avdelningar inom högspecialiserad vård. Speciellt med projektet, det var ju framförallt att vi fick ju inte störa den dagliga verksamheten på sjukhuset. Det var ju mycket logistikplanering och samordning för att inte hindra akuta transporter med ambulans, polis och helikoptrar som skulle in och ut. Ett annat projekt är Hangaren 5 i Bromma som började också efter semestern 2019. Ungefär 13 månaders montage, höll på fram till hösten 2020. 2 våningsplan, parkering, ICA stormarknad, har en del yta med lokaler också. 3 huskroppar med kontor och 1 huskropp med hotell. Även det här projektet krävde mycket logistik och planering. Och planering transporterna och även arbetsytorna. Nedre bilden där man ser vita byggnaden som är lite markerad. Det är ju hela byggarbetsplatsen som vi hade att röra oss på också. Så att man fick ju bygga det i etapper. Vi hade 4 arbetslag och 4 tornkranar stod där. Så att periodvis så gick vi 4 gäng samtidigt. Så mycket planering. Och senaste projektet som jag håller på att avsluta nu, det är nya sadelplatsen 2 i Järvakrog, Solna. NCC som beställare, parkeringshus då, som vi började med här årsskiftet också, 2019-2020. Blev färdigmonterade här till semestern. Så cirka 6 månaders montage, 9 plan parkering och bottenplan lite handel och restaurang. Och NCCs ambition att bli Stockholms snyggaste P-hus.
Lite om mig själv. Hur jag är. Min roll som montageledare. Positiv. Och försöker jobba med mycket feedback. Berätta för personalen när de har gjort någonting bra. Och vad de har gjort bra så de vet. Så de kan fortsätta åt samma håll. Även när det är grejer som går mindre bra. Vill informera dem. Kolla så de vet hur vi ska göra till nästa gång för att lyckas helt enkelt. Så att vi inte upprepar eventuella misstag. Blir väldigt driven och engagerad i mitt jobb. Kanske kommer mycket från idrotten att man är tävlingsinriktad och vill gärna vinna. Så att projekten ser jag som det är mitt mål att de ska gå så bra som möjligt. Jag försöker jobba så metodiskt och strukturerat som möjligt. Gillar ordning och reda. Lägger upp dagar, veckor, månader med arbetslister, vad jag själv behöver göra, min dagliga verksamhet, men även vad som ska ske ute på projektet. Tydlig med personalen, vad vi ska göra, när vi ska göra saker. Få med oss allting på en gång i målet. Och även avsluta med de här lapp och lag och efterarbetena. Lägga upp en tidsplan och informera vad vi ska göra. Jobbar alltid för projektets bästa helt enkelt. Så skulle säga att jag är väldigt lojal mot mina arbetsgivare, mina yrkesarbetare och våra beställare. Försöker helt enkelt att lyssna på arbetslaget för att ge dem förutsättningar de behöver för att klara av deras arbete säkert och göra ett bra jobb och hålla en hög trivsel. Det var alles. Tack så mycket Jesper. Tack. Det gick bra. Ja, det kändes bra. Känns som efter en brottningsmatch, eller? Ja, jag har adrenalin kvar i kroppen här. Ja, härligt. Vi lämnar ordet till juryn här, Peter Aronsson. Tack för en bra presentation, Jesper. Tack. Ja, du har hunnit med mycket, verkar som, fast du är 29 eller 34. Eller vad. Jag tog inte med alla projekt, jag har hunnit med några till. Ja. Hur kom det sig att du valde just det här yrket? Det är ju dina föregångare som har pratat här också. Det är många olika, man har olika positioner och man får runt och man är första män, man har varit yrkesarbetare och sådär. Är det här en utstakad plan att man vill bli montageledare eller blir det bara så eller hur tänker man? Från början bara att komma in på det här så var det genom en barndomskompis. Så tänkte jag, jag jobbar ett år och tjänar lite pengar sen ska jag ut och resa. Jag har inte kommit iväg än. Så att nej, men sen vill man utvecklas, eller jag i alla fall som person. Att jag börjar med en grej, sen när jag känner att nu kan jag det här, då vill jag gå på nästa grej helt enkelt. Sen var det här på Lighthouse som Henke, när han fick ny tjänst, han sa att Jeppe, jag tycker du ska ta det här, det blir kul. Och det är kul, men det är väldigt krävande också. Ja, förstår. Vad är tre viktigaste egenskaperna då för att bli en bra montageledare? Ni pratar mycket tider och sånt här, men vad är de tre viktigaste för att få det här att flyta? Jag tycker att man är alltså positiv och är ju helt klart viktigt. Att man måste ju se lösningarna och hålla en hög stämning. Det är lätt att sparka grus och hänga läpp och tänka att det här går aldrig, men framförallt man håller sig positiv och försöker sprida det i arbetslaget. Sen tycker jag det är viktigt att man är metodiskt eller strukturerad för att få en ordning och reda på vardagen. Vad har jag mer tänkt säga då? Kom jag av mig lite bara för det. Ja, det var två av tre i alla fall. Det var bra. Ja, två bra egenskaper i alla fall. Ja. Så att, Nej, men arbetslaget framförallt. Att man måste ta hänsyn till de som utför arbetet. Utan dem så blir det svårt att få upp något. Mm. Nu har vi levt lite med en pandemi här ett och ett halvt, två år. Vad längtar du mest efter när restriktionerna förhoppningsvis släpps? Vad vill du göra då? Jag är ganska nöjd. Jag trivs med att ute i skogen. Och vi har ju mycket skog i Sverige att cykla. Men jag tror frun, hon skulle nog säga att vi ska ut och resa. Okej. Okay. Nej, så att mig har det inte påverkat så mycket så tycker jag inte. Men det är klart, semestrar lite utomlands är inte heller helt fel. Nej. Ja. Tack så mycket Jesper. Tack. Varsågod Mikael Rosenholm. Tack Jeppe. Du sa ju att du vill ge så bra förutsättningar som möjligt till ditt montagelag. Ja. Och något jag tycker är viktigt är ju att kunna påverka i tidiga skeden inom prefab. Vad kan du göra där? Jag försöker involvera mig så tidigt som möjligt i projekten. Ibland får vi ju mer tid mellan ett projekt så man verkligen får tid och engagemang att sätta sig in i nästa. Ibland går de ju lite hand i hand att man hinner lagom avsluta ett projekt. Så att där får man helt enkelt avsätta tid så att man kan gå in. Men det blir ju ofta kvällar, helger som man får lägga lite tid på det då.
Så att det är helt klart viktigt att komma in i god tid för att ge dels mig själv men arbetslaget de förutsättningar vi behöver på montage. Tack Jesper. Thomas Wikstrand. Ja, tack Jesper för en fantastisk presentation måste jag säga. Det var jättebra. Ja, jag la in lite smygreklam för Strängbetong också. Jag har två frågor egentligen. En personlig och en liksom lite allmän, så här lite harfrummig. Men det är om utveckling. Och den första frågan är utveckling framöver i branschen. Vad tror du liksom på sikt? Vad tror du kommer hända? Har du någon tanke kring det? Eller är det bara samma gamla vanliga? Så nej, vi kommer helt klart utvecklas. Sen hur utvecklingen kommer ske är svårt att säga. Men det är mycket miljö och säkerhet. Så att det kommer ju fortsätta jobbas i den riktningen. Mm. Exakt hur det kommer se ut jag vet jag inte. Ja, men jag tänker på trä och om det blir någon mer effektivisering i montage, att man gör på annorlunda sätt eller? Jag har läst om att man kan använda bland annat bambu då, som armering och sånt där. Eller i alla fall testat det så att säga. Jag vet, det finns mer bättre experter än mig på det där tror jag att svara på. Jag är för dåligt insatt i just den frågan. Okej, ja, tack. Andra frågan. Utveckling för din egen del. Du har ju varit kollektivare och sen så montageledare och så har du varit på fabriken däremellan. Ser du någonting? Har du någon tanke om framtiden? Finns det någon utvecklingspotential vidare? Ja, mitt mål är ju givetvis att fortsätta utbildas och nya tjänster hoppas vi på så att säga. Så det är helt klart min tanke och mitt mål. Kanon, tack. Tackar Jeppe, jättebra presentation. Kör en liten privat fråga då. Håll i det. Vilket idrottsminne är det ditt starkaste? Oj, svår fråga. Men det är väl lite så här tävlingar i brottningen som man har kammat hem. Tyvärr har jag inte tagit något större. Men lite i brottningen och... fotbollen också. Så där som. Men jag har nog inget specifikt till det. Att ja, nu jävlar, det där kommer jag ihåg. Jag kommer inte fan på någonting just nu. Ursäkta, nu svor jag också. Ja, det är väldigt många känslor att titta igen här. Ja, precis. Och fundera på det. Ja, jag får återkomma. Det låter tack, lite ödmjukt tycker jag. Lite så här laget. Ingen egen insats där när du... Brottningen har man ju ingen lag, så då är jag ju själv faktiskt. Men jag tror jag är ganska ödmjuk där och håller mig till laget. Men du sa att tävlingsinstinkt liksom är en bra drivkraft som montageledare. För mig i alla fall funkar det bra. Utan, som när man var yngre och tävlade och tränade och spelade matcher, så att säga, då vill man ju vinna. Och nu ser mitt nya mål i livet att vinna, det är ju när jag har projekt och gå in 110% för att det ska bli så bra som möjligt. Ja. Håller ni med om det? Det är en bra drivkraft. Ja. Ni också? Ja. Jag tänkte på... vi tackar dig där, Jesper Jonasson. Och tack. Lycka till med dina projekt. Jo, jag funderade över att parkeringshusen skulle bli Stockholms... snyggast. Ja, det blir det då? Eller? Än så länge är det ju mestadels betongstommen, men de håller ju på att klära fasaderna med glas och sån sträckmetall och sånt där. Så det är på god väg. Och, ja, jo, men fint blir det. Ja, vad kul. Ja, det måste vi hålla koll på framtiden. Jajamän. Tack så mycket. Tack.